Du kan bädda in sidor från Lotsa mig på din Canvas kurs. Jag ska prata lite om fördelar och nackdelar sen, men först vill jag visa hur snabbt och enkelt det är. Här är en sida som jag vill använda i min kurs där studenterna ska spela in sina presentationer. Då rullar jag långt ner på sidan och så hittar jag den pyttelilla knappen Bädda in mig. Jag klickar på den och så okejar jag att koden är kopierad. Sen växlar jag till Canvas. Jag går till modulen där jag vill ha sidan och klickar att jag vill lägga till en ny sida. Jag väljer att jag vill skapa en sida och jag skriver vad den ska heta och så väljer jag att lägga till den. Och sen klickar jag på den och nu är det bara några få klick kvar. Jag väljer att jag vill redigera sidan. Jag väljer Infoga Bädda in och här tar jag och klistrar in koden som jag nyss kopierade och så väljer jag att jag vill lägga till den. Och sen är det bara att klicka på Spara och publicera. Och då var det klart. Den största fördelen har du redan sett. Det här går supersnabbt och du kan också känna dig trygg med att vi ser till att alla filmer på LotsaMig är undertextade och studenterna kan själva välja undertext när filmen är igång. Vi gör också så gott vi kan för att hålla inläggen på LotsaMig uppdaterade och om ett inlägg uppdateras så blir det även uppdaterat i inbäddningen. En liten nackdel måste jag nämna. Canvas inbyggda funktion för uppläsning av text kommer inte att fungera på inbäddade sidor. Men i och med att just det här materialet är baserat på film och all central information finns talad i filmen så tänker jag att det här är ett försumbart problem.